21 och 22. Om vi i basen 2, jag skulle vilja att vi använder faktorisering lite. Alltså 8 kan man göra med 4 och 2. Och sen 4 kan man göra med 2 och 2. Som ni ser att ni har bara två år där nu. Och det har 3 tvåor. kan man skriva på det sättet. Och 8 och 16 är det samma sak som 8 gånger 2. 8 har vi berättat redan att det är 2 upphöjt till 3. Och då blir det 2 på till 4 därför du, du, du har två, ett, tre 2 där och en till där. Så blir det 4. Och är det, ett, 32 är det samma sak som 16 och 2. Och 16 vet vi redan att det är 2 till 4. Och ni har en till där. Så det måste vara två uppskjut till fem. Och 64 är samma sak som 32 och 2. Och 64 vet vi redan att det är 2 uppskjut till fem. Och vi har en till där. Det måste vara två uppskjut till sex. Och det är jätteviktigt att ni måste kunna förstå att dubblerar man så får vi vara gånger två. Hela tiden, gånger två, gånger två. Och ökar bara en i exponenten, inte två gånger, bara en gång.